Har du en cig eller? Du har en bakare. Just det. Hallå. Vad gör du här ute i skogen? Hysch då, polisen är här. Vad heter du, Asetta? Maria. Och du då? Hvis du heter Maria så heter väl jag Josef. Men jag tror att du är jomfru för det är du alltid fin till. Hur har du druckit egentligen? Nej, jag har inte fingrar nog, ass. Supert. Oj, sorry. Oj, vad har du där? Har du slått där? Nej, alltså det är ingenting. Jo, får se då. Nej, drit i. Dricker du så mycket varje helg? Nej. Hver dag. Hvorfor gidder du? Altså, du skjønner ikke, det er ikke så farlig. Det er jo ikke bra for deg. Nei, jeg vet jo det. Altså, hvorfor gjør du det da? Jeg vet ikke, hvorfor bryr du deg så jævlig mye egentlig? Hvordan går det her? Åh, faen. Echo start as it crosses room. Trembling noises that come too soon. Special moon which seems to me resonating a mask of fear. Hollow talk in a hollow game. Thoughts that I found. Shadow rises from you.